Men det här, den här rätten är faktiskt fruktansvärt god. Och den är så enkel. Och det är precis det som jag gillar allra bäst när det är så enkelt, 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 enkelt. Och sen så helt få ingredienser gillar jag också. Jag ska ha lite pressa i lite citron också. Varför gör jag den här kokboken? Jo, för att två av kapitlen, två ganska stora kapitel, kommer från, alltså handlar om mitt kök i Italien. Det är det köket, och sen så är det här köket här. Och sen så är det den sortens mat som jag gör på båda ställena, som är ju olika. Men också lite samma. Jo, jag har glömt en sak. Jag ska ju ha mandelflag också. De ska rostas. Och så får du vrida skålen, för precis där framme så är det en liten grej av. Ja, precis. Och så håll. Ja. Jag ville ha att det var enkel och snabb att göra. Så det tror jag är mitt signum, att maten är enkel.